Jag har urskiljit 3 olika grundläggande undervisningsmönster som kan beskrivas i följande termer: den elevaktiva lärprocessen där eleverna är medskapande i en meningsskapande lärprocess, det vill säga, deltar i en verksamhet där de undersöker och söker svar på frågor som de ställt, eller fås att ställa genom att deras föreställningar utmanas av lärare. Traditionell förmedlingspedagogik som kännetecknas av ett icke-medskapande och en icke-meningsskapande lärprocess utifrån ett elevperspektiv, det vill säga en verksamhet dit eleverna går för att få svar på frågor som de aldrig ställt. Det svarletande arbetssättet som kännetecknas av att eleverna är medskapande i en icke-meningsskapande lärprocess. Det vill säga en verksamhet där de letar efter svar på frågor som de själva aldrig ställt. Både lärare och skolledare vill ha en mer elevaktiv skola. Skolledare anser att förekomsten av elevaktiva arbetssätt i vardagsarbetet är mindre jämfört med lärarnas uppfattning. Skolledare vill även ha en skola som i en högre grad är elevaktiv jämfört med lärarnas uppfattning. Lärares och skolledares lärdomar om hur man på bästa sätt bidrar till elevernas lärande och utveckling utifrån skolans uppdrag handlar om att i första hand bygga upp en förtroendefull relation till eleverna, knyta an till elevernas föreställningsvärld samt ge återkoppling i vardagsarbetet. Den största skillnaden mellan lärares och skolledares lärdomar är att skolledare i mycket högre grad än lärarna menar att lärarna behöver utmana elevernas tänkande för att bidra till deras kunskapsutveckling, medan lärare i högre grad än skolledare betonar betydelsen av tydlig struktur i undervisningen.